sedan juni förra året så har en av de absolut viktigaste frågorna inom straffrätten varit tillåtligheten utav enkrobevisningen. nu börjar vi närma oss slutet av denna saga häng kvar välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här vi har bara ett par avsnitt kvar utav den här säsongen, sen tar vi sommaruppehåll ända fram till augusti månad och nu har ni chansen chansen att påverka innehållet i advokatsnack under hösten så se till att trycka på den här prenumerationsknappen och kom med ett ämnesförslag i kommentarsfältet om vad det är ni vill se under hösten. Idag ska vi ta ytterligare en diskussion om enkrobevisningen och framförallt tillåtligheten utav enkrobevisningen. Vi har nämligen en lagakraftvunnen dom och vi har ett flertal domar som ännu inte har vunnit laga som snart kommer att överklagas. Vi har ett stort antal pågående huvudförhandlingar och vi har massor med förundersökningar där åtal väntas komma inom kort där människor med enkrobevisning kommer att åtalas ni som har följt med ett tag, ni vet om att jag har gjort ett flertal videos om enkro tidigare men för er som är nya här på kanalen, här kommer det en liten kort sammanfattning den 13 juni förra året så meddelade franska myndigheter om att man hade knäckt Encrochat tusentals och åter tusentals enkrochattar hade säkrats och man hade kunnat följa de här chattarna i realtid det här hade skett under största hemlighet, man hade alltså avlyssnat de här enkrochattarna i hemlighet i realtid men den 13 juni så upptäcktes den här avlyssningen Enkrosatt gick ut med meddelande till sina användare och meddelade dem att enkrochatt inte är säkert längre töm telefonen och förstör telefonen Enkrochatt var knäckt därefter så väntade många med spänning med spänning om hur omfattande den här avlyssningen egentligen hade varit och den visade sig vara väldigt omfattande misstänkta började tas in till förhör, anhållas och frihetsberövas och under det här första halvåret av 2021 så har ett stort antal huvudförhandlingar rullat igång vi har mängder med pågående förundersökningar där åtal också väntas inom kort i några enstaka fall så har dom meddelats både i tingsrätt och i hovrätt och i ett fall har det överklagats till högsta domstolen så, alldeles nyss, så kom alltså enkrofrågan. frågan om enkrobevisningen skulle tillåtas, den kom upp på högsta domstolens bord alla, i princip alla aktörer domstolarna, åklagarna, försvararna var övertygade om att den här frågan skulle tas upp av högsta domstolen och att högsta domstolen skulle ge oss vägledning vägledning i hur enkrobevisningen skulle hanteras, om den skulle tillåtas eller ej och i så fall, om den tillåts, hur den ska värderas men så blev inte fallet Högsta domstolen valde att inte meddela prövningstillstånd så, i dagens avsnitt tänkte jag besvara två frågor med anledning av detta fråga 1, vad är det vi försvarsadvokater bråkar om egentligen? varför bråkar vi om tillåtligheten utav Encrobevisningen? fråga 2, innebär högsta domstolens beslut om att inte meddela prövningstillstånd att frågan numera är avgjord? är enkrobevisningen numera fullt tillåten? Ja, vad gäller den första frågan? vad är det vi försvarsadvokater bråkar om egentligen? frågan är egentligen väldigt komplicerad, men jag ska försöka förenkla den så mycket som möjligt så att den blir förståelig i Sverige så har vi en väldigt tydlig reglering om när hemlig dataavläsning får ske i huvudregel så krävs det en misstanke om brott och det krävs dessutom ett domstolsbeslut svenska åklagare får påbörja en hemlig dataavläsning utan ett domstolsbeslut och kan ansöka om domstolsbeslutet i efterhand men domstolsbeslut krävs fortfarande och kommer domstolen fram till att hemlig dataavläsning inte kunde användas i det här enskilda fallet ja, då får inte den bevisningen användas den avlyssning som har skett utan domstolsbeslut får inte användas dessutom är det så att om avlyssning har skett av personer som inte får höras, som inte får avlyssnas då ska den bevisningen förstöras till och med anteckningarna kring den här avlyssningen eller avläsningen ska förstöras den här bevisningen får heller inte användas i domstol i korthet innebär det här att om hemlig avlyssning eller hemlig dataavläsning har skett utan domstolens beslut om detta så får den här bevisningen inte användas nu är ju problemet med enkrobevisningen att det inte är svenska myndigheter som har ägnat sig åt den hemliga dataavläsningen det är ju franska myndigheter som har gjort det och hittills så har resonemanget från svenska åklagare varit att det här har skett med stöd av fransk lag på utländsk mark avlyssningen har alltså inte ägt rum i Sverige, den har ägt rum på servrar i utlandet och det här har dessutom skett med stöd av fransk lag det många försvarsadvokater har ifrågasatt är huruvida det verkligen ligger till på det sättet har det här skett med stöd av fransk lag? och har det här verkligen ägt rum på utländsk mark? eller är det inte så att den här avläsningen faktiskt har skett på svensk mark det finns indikationer, tydliga indikationer på att avläsningen har skett direkt i telefonerna det tycks vara så att uppdateringar har kommit till de här telefonerna där man då har planterat trojaner direkt i telefonerna och att det är telefonerna som har avlästs och om så är fallet, så innebär det ju att de här telefonerna de har avlyssnats, de har avlästs på svensk mark det här innebär att en främmande makt, en utländsk stat har avlyssnat, ägnat sig åt hemlig dataavläsning av människor här i Sverige utan svenska statens tillstånd och definitivt utan svenska domstolars tillstånd det här låter ju helt galet, eller hur? om så skulle vara fallet, att man har ägnat sig åt avlyssning här i Sverige men det finns faktiskt stark bevisning som tyder på att det ligger till på det sättet det är nämligen så att i den här enkrobevisningen, i det här enkromaterialet, materialet så finns det material som svårligen kan ha inhämtats på annat sätt än direkt genom telefonerna information som rimligtvis inte kan ha funnits på någon server i utlandet utan måste ha inhämtats direkt från telefoner telefoner som inte har varit i beslag, telefoner som man inte på något sätt har tömt av svensk polis det här är ju helt sjukt, eller hur? det innebär alltså att vi har en främmande makt som avlyssnar människor i Sverige och enda anledningen till varför det är så tyst om det, det är för att det här har på något sätt gynnat svensk polis i sina brottsutredningar men föreställ er om det hade varit Ryssland istället om det var Ryssland som avlyssnade människor i Sverige skulle vi ha suttit lika tysta då? det är faktiskt högst tveksamt om inhämtandet utav den här bevisningen, enkrobevisningen har gått till på laglig grund och om så är fallet, att det inte har skett på laglig grund då ska den här bevisningen rätteligen avvisas och det här leder ju oss in på nästa fråga varför snackar vi om det här överhuvudtaget? Högsta domstolen har ju redan meddelat beslut om att inte meddela prövningstillstånd i en enkrodom. ja, vi vet faktiskt inte varför Högsta domstolen inte tog upp just den här frågan det kan bero på att just det här målet inte var tillräckligt precis eller att det här målet inte var lämpligt för prövningstillstånd men det vi vet det är att det finns ett flertal hovrättsdomar som alldeles nyligen har meddelats och som rör enkrobevisning som också kommer överklagas till Högsta domstolen och det innebär att Högsta domstolen inom kort kommer få ytterligare överklaganden, ytterligare förfrågningar om prövningstillstånd för just frågan om enkrobevisningen. så, vad tycker ni om det här? borde enkrobevisningen tillåtas? borde den avvisas? eller borde vi ha det som idag? att den är i och för sig tillåten men att bevisvärdet av de här enkrochattarna är väldigt låg? eller tycker ni kanske tvärtom? att enkrochattarna ska få väga väldigt tungt i domstolarnas bedömningar? tyck gärna till i kommentarsfältet här nedanför jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant, tryck på den här gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här youtube-kanalen tack för idag, vi ses nästa måndag